Alltså mycket har hänt. Jag känner alltid att jag kan dela med mig lite olika beroende på vilket språk jag pratar. Svenska kan vi gå lite mer djupdykande. Det känns som mitt lilla vårat hemliga språk. Så, alltså jag ska inte dra ut på det. Vi kör. Jag kommer lämna Sverige och flytta utomlands. Det här blir mitt sista år. Just that.
att man ska inte tro att man är bättre än någon annan, men alltså folk liksom vill hålla det diskret, men man ser ju på dem, alltså att de är rika, hög medelklass, högklass alltså. Och så kommer jag här, ett litet förortsbarn från Stockholm alltså. Jag kommer själva. Har ni något på gång? Kanske en omställning?
förresten. Jag grät jättemycket igår. Och det kändes bra för att ni vet när man håller så mycket inom sig. Alltså man blir helt förstörd och fuckad i huvudet. Så jag pratade i telefon och liksom pratade massor och så. Och det bara släppte när jag grät. Alltså jag hade typ en fucking klump här i huvudet. Och det bara migrän i huvudet. Alltså jag kunde inte se. Det var så jäkla jobbigt. Så jag bara grät ut lite. Och då släppte allting. Alltså jag var helt förstörd. Jag bara kände...